Okej, sista låten i häftet. Har vi på nästa sida. Nu har vi sista låten här. Ja, jag nämnde ju ordet solidaritet förut. Som jag tror att ni är väldigt bra på att stava till. Det är inte alla som kan idag. Den här sången, den kommer från den tiden då man liksom kunde stava till det ordet. Solidaritet. Man ska leva för varandra. Man ska leva för varandra. Och ta vara på den tid man har. Man ska leva för varandra. För en gång finns bara minnen kvar. Det bara händer i livets spel att lyckan vänder och det blir gräl. Det finns en mening med allt som sker, men hårda ord de gör problemen fler och fler. Man ska leva för varandra och ta vara på den tid man har. Man ska leva för varandra. För en gång finns bara minnen kvar. Vem kan förklara och ge ett svar på alla frågor som jämt vi har? Att vara vänner är blott en del, och man kan lära sig utav varandras fel. Man ska leva för varandra och ta vara på den tid man har. Man ska leva för varandra. För en gång finns bara minnen kvar. Bara minnen kvar. Ja, en applåd till kören. Ja, vi har kommit fram till sista visan. Och man skulle kunna sluta med den här, för den är så fin, den liksom klarar det. Men vi har ju den här traditionen då, att avsluta med nu går sista visan. Så ni kan bara lägga ifrån er häftet. Vi har sjungit varenda låt i häftet. Starkt gjort. Och ja, det har varit väldigt trivsamt som vanligt, och kaffet var ju superbt, och kakan, den matchade kaffet perfekt. Så de kan sin sak, tjejerna. Okej, är ni redo? Ja. Låt pappret ligga där då. Vi ger inte om det. Det finns inget mer att hämta där nu. Eller ja, om en termin så har vi väl kanske pappret igen. Eller det är häftigt igen. Kommer du tillbaka igen då? Ja, just det. Det var ju det. Ja, vi får se. Vi får se. Låt oss hoppas att man kan säga på återseende när vi har terminen. Ja, därför att det är mycket som är osäkert nu. Ja, och mycket jobb. Det gör det också då. Som åker. Jobb som åker ut. Ja. Man slänger ut barnet med badvatten, verkar det som, när det gäller det här. Men ja, vi får se om man kan lösa det. Är ni med? Nu går sista visan. Ni som vill håller grannen i händerna, annars kan ni bara sitta med armarna i korset. Och, nej. Man får göra så. Ja, precis. Så, okej. Händerna bakom ryggen får ni inte ha. Okej, nu går sista visan, dig vill jag sjunga för. Vi behöver varandra, du och jag och de andra som står utanför. Låt den sista strålen bli till en sång vi minns. Tack för att
jag får ha dig. Tack för att alla finns. Slut för idag! Detsamma, detsamma.